håller på att fixa din attityd. Va? Ja. Förbannat fint väder idag. Mickis. Det är jättefint väder idag. Läget då? Jo, bra. Håller på att sätta upp en tofs för 750 gången. Den måste vara slimmad. Den måste vara perfekt och det är ganska svårt faktiskt. Får den perfekt. Men Livias lyckades jag med. Ja, den blir bra. Snyggt jobbat. Bra. Vad vankas idag då? Vi ska på julfest. Ja. Lilla julafton. Lilla julafton med min farmor och Uffe och hela den släkten. Och sen innan det ska vi åka till huset. Ja, vi har tagit dit en expert. Exakt. Vi ska snacka lite om, vad det nu är. Vi ska snacka om. Nej, men vi ska snacka om säkert vatten. Ja, nej? Jo, det är väl ett väldigt bra tips från oss egentligen. Så vi fick chansen att få dit en expert. Ja, men när jag hörde om det så var det ju liksom en så här, alltså självklarhet att vi ska ha det i huset. Jag är ju lite så här rädd för så här, ja men allting typ så här fukt och det har vi alltid pratat om. Och förändringar. Förändringar. Inte att något ska ändras här. Nej, inte. Verkligen inte. Nej. Sen får du sluta skrika också. Just det, du har ju fått höra prat. Jajamän, nu har jag gått gammal. in i gubbestadiet. Japp. På riktigt. Ja. På allvar. Så här framifrån så syns det ju ingenting. Nej. Men bakifrån. Ser ut som en gubbe. Men det är bra att du hör. Alltså jag är glad för att du hör. Gå inte varenda gång. Vad fan. Men det ser ju ut lite som en gubbe om du ser. Om jag hade haft 2 hörapparater. Då hade du ju också tyckt att jag såg ut lite som en tant, eller? Det syns ju inte. Nej, inte framifrån. Ja. Men bakifrån. Där syns det. uppe syns. Ja, där syns det. Men det gör ju ingenting. Alltså, det är hellre, alltså, det får ju synas så mycket du vill. Alltså jag känner Så mig länge som du en mår bra. superhuman. Ja. På riktigt. Ja, jag har provat ju de där. Ja. Det är ju verkligen, alltså, du har ju bättre än vad jag gör nu. Ja, verkligen. Coolt. Tänk om jag kunde lukta lika bra som du. Ja, det hade ju varit bra. Ja. Stilar du, Valle? Nu är det ju liksom 1 vecka kvar till julafton. Vad har du önskat dig i julklapp? Och tror du tomten kommer komma? Vi åker till Cypern. Hitta tomten dit. Vet inte. Och han kan väl åka var som helst med sin släde och renarna. Och... Det borde han kunna göra. Men tror du Mappa, alltså morfar, tror du han har någon skorsten som tomten kan ta sig ner? Vet inte. Vi får kolla det direkt vi kommer dit. Ja, vi kommer ju inte ha skorsten i vårt hus, nya hus. Hur gör vi då? Ska vi bara släppa in han genom dörren? Är det bättre? Ja. Men vi är ju 2 minuter sedan. Det är inte dåligt. Nej. Nej men tjenare Daniel! God dag. Hur är läget? Det är bra, Ja. tycker jag. Hur är det med er? Det är fantastiskt faktiskt. Vi har haft en skön morgon. Härligt. Lite stressigt för att hinna hit. Ursäkta att vi är 2 minuter sena. Det går så bra. Vi brukar vara sådana som hänger på låset. Ja, Speciellt hon. speciellt jag. Det är alltid ditt fel. Ja. Hörru Mickis, jag såg att det var lite djur som har sprungit här. Tror du fångstgropen har funkat? Va? Har vi det? Vi har en fångstgrop. Nej. Jo, Varför det? jag springer upp och kollar. Det här är en liten rackare. Råtta. Nej, ingenting idag heller. Typiskt. Tar du inte upp Mickis? Nej. Kom igen! Har du inte vinterdäcken på? Nej. Jag har sommardäcken på mig. Ja, det är lite halkigt faktiskt. Ja, om du ens kommer upp här. Nej, får se. du glider. Vi får göra så här. Oj! Ja, så. Så där någonting. Så, tack. Då är tant uppe. Vad kul. Ja. Daniel, vill du ha hjälp? Ska gubben tala? Gubben talar med hörapparaterna. Förbannat, jag stänger av. Daniel, vi är otroligt glada att du ville komma med oss här idag. Självklart. Som en expert. Vi behöver ju lära oss allting om huset. Ja. Speciellt Mickis. Speciellt jag. Nej, jag skojar bara. Jo, men jag kan ju inte så mycket. På riktigt så kan inte jag någonting om det du håller på med. Och vad är din titel egentligen? Eller vad gör du? Alltså titeln heter ju säljare. Men jag hatar att säga säljare. Ja, så jag brukar alltid säga säljrepresentant. Nu har vi ju sagt expert. Ja, Ja. representant tycker jag är ett Ja. fint ord. Precis. Och jag säger så här, säljer du en bra produkt behöver du inte vara så mycket säljare heller. Den Du säljer sig behöver själv. bara berätta hur produkten fungerar. Så säljer den sig själv. Jag lagar direkt på. I alla fall,
på Gustavsbergs egentligen. Vi tänkte gå igenom lite. Vi har ju lite roliga produkter ändå som du får gärna berätta mer om. Vi går in, vi går in och kollar. där hjärtat ligger. Exakt. Har du barn, Daniel? Nej. Blir du så här Jag blir taggad? livrädd nu. Skaffa inte det. Det är mycket enklare utan dem. Nej, men det är ju typ det värsta att bygga ett hus och hålla på som värst i livet när man har barn. Ja, det Det är ska ju man på göra riktigt. innan. Det ska man göra innan. Ja. Det är typ det Trippla bästa heltidsjobb tipset. för er nu. Vi kämpar Mickis, på. vad är det här för någonting? Det är rör. Eller? Det är ungefär där jag är. Ja. Det är rör. Nej, jag vet, när vi höll på att prata med Gustavsberg om det här fördelarskåpet så pratade vi om att vilka fördelar ett fördelarskåp har. Och eftersom det här hamnar i en mellanvägg, vi har ju toaletten på andra sidan, så har vi valt ett smalare, mindre djupt Ja. fördelarskåp så att vi kan ha mindre regel, alltså tunnare vägg och inte stjäl massa kvadratmeter. Kan ni bo på större yta? Vi kan Och väggen sväljer. Varför skulle man inte välja så då? Ja, det finns ingen anledning. Nej exakt, man vill ju bo på större yta. Ja, precis. Ja, så då var det väl rätt val. Ja, men det är det här vi vill tipsa om. Ja, bra. Ja. Ja, Att det finns. att det finns. Ja, Ja. tänk om någon annan stackare inte vet om att det finns. Nej, Då måste vi få då berätta. måste vi berätta det. Exakt. Ja. Vi hade ju en väldigt viktig genomgång med er som handlade om en sak om man är borta. Och då sa Micke så här: varför Ska man inte ha det? är det inte en regel Ja. att det här måste ha? Nu undrar vi Vet du vad också. jag pratar Ja, om? precis vad ni pratar om. Ja. Kan du berätta lite om det? Den här lilla mockapolären. Det Vad är där det är en vattenfelsbrytare. Det är ju jämförbart med en jordfelsbrytare, så förstår folk lite mer vad det är. Jag menar, har ni en jordfelsbrytare och det blir kortslutning i någon maskin, då stänger ju hela elnätet exakt. ner så att det inte ska börja brinna. Ja. Det är samma sak med den här. Den här upptäcker läckage. Och stänger ner. Alltså hur Blir det ett smart? läckage, då stänger den allt vatten. Ja. Det är för att det inte ska stå och spruta men någonstans exakt. när man inte är hemma. Ja, men precis. Så hela övervåningen blir en pool. Ja. Nej men det är ju så, jag fattar inte. För nu när man bygger hus, alltså nya hus, då borde ju verkligen, alltså det vara en regel att man har en sån. Helt riktigt. Men det är det inte än. Men vi... Nej. Är det någonting som man kan jobba på liksom, att det blir så? Jag som jobbar inom solcellsbranschen vill ju att det ska bli standard liksom, att alla nyproduktioner Precis. måste ha. Solcellstak liksom. Ja, det måste ha en smart lösning. Kan ni gå? Alltså det är som små tomtenissar. Vad säger du, Lins? Jag kan inte gå. Det känns som du hade något att säga. Du stod här och väntade. Ja, du har hittat skruvar. Och vad var det då? Bandskruvar, 32 mm. Ja, riktigt. Spåns, någonting sånt. Ja. Ja. Du lär dig. Jag lär mig. Ja, Ordning och reda. ja. Nej, men det här känns så tryggt liksom. Och den där är ju smartare än vad en människa är, kan man ju säga. Ja. Så att den här är ju självlärd. Den kommer lära sig exakt hur ni tappar vatten på dagarna. Ja. Vilka Just det. tider, vilka tryck Ja, ni och då undrar jag vilka typ så här- flöden ni använder. Ja men tänk om jag duschar jättelänge helt plötsligt en stund. Kommer den slå av då? Alltså vi säger duscha så här 20 minuter. Nej, alltså om du gör den till vardags. Ja men om så jag kommer inte den gör inte det göra var. I vanliga fall kör jag 5 minuter. Hon Men nu duschar kör jag... en gång var tredje månad. Söndagar. Ja. Varje Men nu kvartal. kör jag typ så här 20 minuter. Kommer den slå av då? Troligtvis inte. För Nej. den vet fortfarande att du duschar kanske den tiden på dagen. Ja. Okej. Sen om vi snackar 5 minuter eller 20 minuter, Ja. det gör mindre skillnad. En annan sak hade varit om du gick upp mitt i natten och duschade och inte gör det till Ah, vardags. ja. Då kan han Då kan den tro slå att den av. läcker. Ja. Jag brukar alltid säga att det är bättre att han slår av en gång för mycket än en gång för lite. Ja, gud ja. Och då kan man bara gå och slå på den igen. Antingen så går man ner hit Ja. och klickar av det, avfärdar det. Men du kan också stänga kranen i duschen Ja. 30 sekunder. Okej, och sen funkar det igen. Då bygger han upp ett tryck. Ja. Och då känner han att men det är inget läckage. Nej. För nu börjar jag få tryck igen i systemet. Ja, okej, då så. För det var det Och jag sen tänkte kan om man man dra på. står liksom med shampoo. Att man bara så här. Fan, Du får får kanske stå och kyla frysa ner. i 30 sekunder. Ja men då får man stå i 30 sekunder bara och vänta och sen kan man köra igång Ja, igen. Ja, precis. okej. Ja men det är ju bra. Eller så får du skrika på Jens så får han springa ner. det kommer ju och garanterat göra göra. reset på den. Ja, men precis. Men det där är ju väldigt intressant ändå. För jag hörde någon annan historia när jag pratade om det här med en kompis. Då sa han att han hade hört att någon höll på att fylla en pool. Och fyllde upp den, eller det gick ju inte att fylla upp den för att den här slog bort hela tiden.
Jag ska inte säga att det var just den här, men det var någon typ. Nej, antagligen så kan den ha gjort det om det var den här. Ja, precis. Men då kan du egentligen... Stänga av och låta Stänga av. den. Sätta den i pausat läge. Precis. Och så väljer du hur många timmar på Okej. den här panelen. Ja, Så hela tekniken sitter ju den här. Och den kommer ni ha lätt tillgängligt sitta på väggen. exakt. Och då vrider man på den här fram tills det står pausat läge. Så väljer du hur många timmar det ska vara pausat. Ja, och då kan jag göra vad som helst. Ja, Jag kan duscha vattna- en timme och vattna allt. Vattna trädgården och... Utan att den reagerar. Ja, Och men sen gud så vad går den bra. tillbaka till det normala. Ja, men då finns det ju ett sånt alternativ. Så då är det ju jättedumt att inte ta den. Ja, nej, jag är riktigt nöjd att vi tog den. Ja, det är no-brainer. Ja, det helt är enkelt. faktiskt det. En annan sak som är jättebra det är att många försäkringsbolag ger ju Ja, det tänkte jag sänker säga. hemförsäkringspremier om man har såna installerade. För det är där jag tror man får komma in då om man ska få det här till att man måste ha det. Det är lite kanske på försäkringsbolagen. Att det är de som är så här, har du en sån? Ja, då så. Annars sänker blir det vi- så mycket dyrare. Jajamän. Om du inte har den. Och en del försäkringsbolag säljer också den här till och lägger kanske på en mindre kostnad Okej. på. Så istället för att du gör hela installationen och betalar en stor faktura på en gång så kan försäkringsbolagen hjälpa till. Okej. Så att de lägger lite varje Och så månad. kanske de då. lägger på 30 kronor i månaden i Jag fattar. 5 års tid och sen så är den betald. Smart. Okej, men är det här då Gustavsberg? Ja, eller det är Gustavsbergs varumärke var tätt som okej. är ett kopplingssystem, rörsystem som ligger under våra vingar. Som tillverkas nere i Vårgårda i Sverige. Okej, nice. Jag känner mer bara Gustavsberg. Det är här vi bor nu. Det ligger varmt om hjärtat. Ja, det gör Eller det. hur? Alltså, Så varmt man kan fick en mössa. Jag använder den direkt. Ja. Perfekt. Den är underbar. Ja, jag gillar det verkligen. Ja. Så egentligen USPen med Vatett är att man kan ha ett helhetssystem för hela huset. Liksom. Ja, Alla rör, alla precis. kopplingar. Sen har vi kört alla V6-grejer från er också. Vad är det? V6. Ja. Tuggummi. Nej, det är inte tuggummi. Inte tuggummi. Nej, inte Inte V6 tuggummi. Nej, okej, vad är det Vad då? är V6? V6 är också ett fördelarsystem. Som att ett skåp sitter oftast någonstans i huset. I det här fallet sitter det i ett teknikrum och då stör det inte så mycket. Men ni som har ett ganska stort hus, många badrum, många tappställen, brukar ofta sitta ett skåp med en vit lucka på varje våningsplan. Och många gånger sätter man det i badrummet. V6 är ett tappvattenfördelarsystem där man inte behöver ett skåp i badrummet. Och då slipper man den här fula vita luckan på kaklet i Ja, badrummet. det uppskattar vi. Och det är också en sån sak som många behöver planera sitt badrum utifrån. Att men jag kan inte ställa ett badkar där för att det ska sitta ett skåp där. Eller en toalett där. Men det tar man bort. Det har vi Så då tagit bort. anpassar man fördelningen efter hur man ska rita in badrummet. Nice. Nu kanske ni fattar varför vi ville tipsa om det här. Så att ni är med, ni planerar rätt från början. För det här planerar man ju in från början då. Har du gjort det? Nej, jag är imponerad. Bra gjort. Bra gjort. Och bra gjort. Men någon som tänkte till. Ja, någon tänkte ju verkligen till. För det är sådana där grejer, det hade inte jag tänkt på. Nej, precis. Då hade ju någon sagt det bara, nu måste vi sätta ett skåp här i badrummet. Då hade jag bara, nej. Det här är ju vill lite, det här är ju lite mekano. Det är inte, man har inte koll på det, man kanske inte jobbar i Nej, VVS-branschen. exakt. Riktigt bra val. Vad glad jag blev nu. Bra älskling, du är så duktig. Här har vi V6. Ja. Så istället för att ha ett stort skåp sitta på väggen. Ja. Då gör man fördelarna utanpå kakelskivor, eller kakelplattorna istället. Och sen så gömmer man den bakom en kommod. Smart. Så här kommer kommoden sitta. Ja. Så ni har en fördelare i badrummet, Men men syns den är inte. osynlig. Det gillar vi. Och här har ni ju sån jäkla tur också så att den här matar ju även er tvättstuga Ja. rakt upp. Ja. Gud vad bra. Visst är det Genidrag. Gud, du tänkt till. Jag gillar när du tänker till. En annan det är inte jätte- ofta, men det händer ju. Då blir man imponerad. Okej, jag ska vara ärlig. Det är kanske någon annan som har Ja. tänkt till. Jag kan Det är tänka inte mig. jag som har tänkt till. Du vill Fan, jag gärna kunde inte ta credden. åt med den. Nej. Det går inte. Nej, du ser ju också Det förvånad är, ut, va? det är mer att jag skulle kunna lura dig att jag har gjort det. Ja. Men inte våra tittare. Nej. Det går ju inte. De förstår nog. Nej. Här är isolering om någon vill köpa. Ja. Om någon vill köpa isolering, varsågod. Kontakta oss. Kissa. Jag vet, men du måste kissa, ja. Vi ska lösa det. Vi har tyvärr ingen toalett här hemma än. Mamma, bror. Snart har vi det, Livis. Snart har vi det. Kan du Så jag kissa? kan gå och kissa. Ja. Men inte nu. Nu har vi ingen. Vi får lösa det. Kom nu, Mickis. Ska vi se om det har hänt något mer i huset. Vad nice. Golvvärme här inne. Gud, Går inte vad på bra. slangen bara. Vad händer då? Kan den gå sönder då eller? Nej. Nej.
Det hade varit väldigt jobbigt. Men gud vad nice, då har vi golvvärme här inne. Ja, Gud vad riktigt nu härligt. blev jag lite rädd här, gå på slangen. Hur ska jag vänta med dem där? Och här har vi nästa del av fördelarsystemet. Det är när ni ska mata till tvättställ, WC, dusch. Fördelen med de här är att ni slipper att borra 2 hål genom kakel och tätskikt. Ja. På de här blåa genomföringarna så gänger ni på en väggbricka. Ja. Om man tittar riktigt nära så är det gänger på de här. Precis. Så 100% borrfritt vilket gör det 100% vattensäkert också. Ja. Får ni ett läckage på det här då kommer det droppa ner i duschens utrymme där ni har golvbrunn och våtsäkrat. Ja, exakt. Men gud vad bra. Jag säger ju det, Micke. Ja, här kan det inte bli några vattenskador inte. Nej. Fatta vad jobbigt det hade varit om det hade blivit det. Ja, jag vet. Men nu blir det inte det. Nej. Gud vad bra. Fan Daniel, du kommer med så bra inputs hela tiden. Ja men eller hur? Till vattenfelsbrytaren vi pratade om så finns det små vattendetektorer som man kan sätta på värmesidan i fastigheten. Så i det här har ni ett golvvärmeskåp. Kan man lägga en strumpa längst ner i skåpet här så får ni en läcka på någon av slangsticken i skåpet. Så märker den det också. Den märker det så kan den varna för det. Ja. Den kommer inte stänga trycket för värmesystemet men den kommer säga till att det finns ett läckage. Ja. Och sådana där strumpor kan man ju lägga på flera ställen. Du kan koppla fler strumpor till vattenfelsbrytaren. Så du kan lägga den under värmepumpen, golvvärmeskåpen. Ja. Det är ju no-brainer. Även på avloppssidan. Ja. Ifall det finns läckage där vattnet ska rinna undan. Så du har många bra områden. Kostar den så? Jag vet inte. Kostar. Bra säljare. Nej, jag kollar upp det. Alltså den är given. Den bör vara given. Ja. Allting som går att säkra upp bör man ju göra. Jag älskar ju billiga försäkringar. Ja men eller hur. Och det älskar ju försäkringsbolagen också. Ja, precis. Ja. Vet du vad, Mickis? Nej. Nästa gång vi filmar här, Ja. då tror vi att vi har fått ytterdörr. Aha, vad sjukt. Ja. Då har vi ytterdörr istället för spånskiva. Ja, men du ska få kissa. Ta det lugnt. Åh, wow. Nu börjar det verkligen hända något här uppe. Vad sjukt. Oj! Håller hon redan på med golvet? Ja. Vad nice. Får vi gå på det här eller? Ja. Du behöver väl inte klacka igenom det? Nej, men det tror jag inte att det är. Men vad bra. Och gud vilket fint ljus det är här uppe. Det var det jag ville visa dig idag, Mickis. Jag var här fantastiskt. igår och såg det här vinterljuset som kommer in. Det är så jävla vackert. Gud vad fint det är. Man blir nästan tårögd. Bländad. Men det är lugnt, vi kommer ha smartglas så blir det så här mycket så här jobbig sol. Och då kan vi blända ner det bara, frosta det. Och vi valde ju den mörkare frosten. Så Ja, det gjorde det. ja. För jag tror den ljusa hade blivit så här bara, för jobbigt liksom. Lådorna för takhögtalarna uppe. Ja, fint. Ja. Och det är där vi ska ha högtalarna? Ja. Ja. Och även där borta där Daniel är. Ja, Om man ser ovanför soffbordet typ. Kommer det vara här någonstans. Riktigt nice. Ah! Vad fint det blir. Ja. Stort. Ja, stort. Nice. Längtar ju bara att du flyttar in här nu. Valle, kolla! Ja, försök inte gå på slängarna bara. Givetvis. Du måste hjälpa mig ner. Nej, jag har försökt, jag kan inte. Nej, men det är bara krypa ihop. Nej men det går Som en inte. boll. Nej men det går inte. Jag kommer rulla ner. Jag vill inte det. Ja, Ja, kan du hjälpa mig bara? det gör jag. Ja, jag kan inte det här. Tänkte du putta mig nu? Ja, men, Tänkte du putta mig på riktigt? alltså jag vill ju filma det här. Ja men det går. Jag Kan du kommer inte inte försöka? ner. Nej men jag kan inte. Du måste hjälpa mig. Men har du inte liksom hårda klackar? Sätt fast dem. Jo men det gick inte för det Men är gå så hit isigt bort här. då. Gå hit bort. Kom dörren bara och sen... Hur menar du nu att jag ska göra? Ska jag gå här? Här typ. Ja okej, så kan man ju gå också. Ja. Ja, så kan man göra. Varför tänkte jag inte på det? Mickis, Ja. får jag berätta en sak innan vi går ner här? Vi har ju fått helt jäkla avslag från Nacka kommun Ja, jag på vet. bygglovet på Jag vet. murarna. Så jag vet inte riktigt hur vi ska göra det. Jag vet inte heller hur vi ska göra. Om någon har några tips så... Ja, Ja men vad heter verkligen hur man ska göra. Vi har ju problemet att vi ska från en bil, det är ganska brant upp här, och köra in där. Ja, så vi behöver ha någon Då typ behöver av... vi få upp marken här borta. Och då får vi egentligen bara göra 50 centimeters murar. Men vi behöver mer. då började jag fråga så här,
Ja, men om vi har terrasserat, hur långt behöver det vara mellan varje 50 cm mur? Ja. Men då måste du följa medelmarken, men medelmarken går ju ändå ganska kraftigt uppåt. Tycker jag. Så jag tror vi får göra så att vi kör terrasserat och så har vi tujor däremellan. Så det är planterat. Nu kommer någon snart göra illa sig. Ja. Så nu känner jag att nu måste Nu rullar vi. Ja. Ja, Daniel, stort tack. Tack själv. Ja, men otroligt värdefullt för oss att få veta vad vi har för grejer egentligen. Det har ni nytta av sen när ni flyttar in också. Exakt. Vet ni vad ni När kan... vi står där och fyller pool Exakt. och allting. Ja, Nej, grymt. Ha en fantastisk dag. detsamma. Så hörs vi på telefonen det gör vi. om strumpan. Ja, precis. Ha det gott! Ha det, hej då. Visst var det där nice, Mickis? Ja, det var nice. Jag vet att det var jag som radade ihop det, men jag tycker det är viktigt för oss att lära oss vad vi Absolut. har för hus. 100%. Men och att det där vattengrejen, det har jag ju pratat med de på Gustavsberg om tidigare. Det var då jag tyckte att det var helt sjukt att man inte väljer det. Nej, ja, men verkligen. Nu ska vi dra och fira jul. Jag behöver åka och plocka ut ett Ja, paket. det ska jag först. Sen ska vi ta en juice. Jag ska handla lite grejer. Och sen åker vi och fira jul. Whoop. Hörru du, nu händer det bara nya grejer. Hela tiden. Hela tiden. Ja. Jag ska åka och lämna lite grejer till Viktor Frisk. Och då tänkte jag att de har ju renoverat sin lägenhet och hans pojkvän Andreas är ju sjukt intresserad. Av bygge. Viktor kanske också. Nej, inte bygge, av inredning. Jaha. Så jag tänkte att vi skulle kunna tjuvstarta och prata lite mer om sådana saker. Ja, nice. Jag vet att de har haft bra tankar kring lampor och sånt där. Det gör vi. Det gör vi. Men då kör vi det i nästa avsnitt. Det här blir för långt, Ja. avsnittet. Och så får vi tacka för att ni har tittat den här gången. Ja. Och då säger vi hej då. Det gör vi. Sköt om Hej er. då. Ses snart.